Interpellation 737 av Ann-Charlotte Hammar Jonsson, Moderaterna, angående bensinmackarnas överlevnad i landet. Ordet går först till statsrådet Jenny Nilsson. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ann-Charlotte Hammar Jonsson har frågat inrikesministern om han kommer att verka för att regeringen lämnar förslag som gör att mackarna mäktar med att ställa om och fortsätta kunna vara en förutsättning för en levande landsbygd. Interpellationen har lämnats över till mig. En god tillgång till såväl kommersiell service som offentlig service är grundläggande för att det ska vara attraktivt att bo, verka och leva i alla delar av landet. Dagligvarubutiker och drivmedelsstationer har en särskild betydelse eftersom att det ofta fungerar som servicepunkter, det vill säga som ett nav även för andra serviceslag, som ombud för exempelvis post- och pakettjänster, betaltjänster och apotek, samt även ibland viss offentlig service. Det är Myndigheten för samhällsskydd och beredskap som enligt lagen om brandfarligt och explosiva varor meddelar föreskrifter när det gäller miljöregler för drivmedelsstationer. Enligt föreskriften om cisterner med anslutna rörledningar för brandfarliga vätskor får befintliga varmförsinkade rörledningar i mark som inte är fuktisolerade och användas som längst fram till den 1 juli 2022 utan korrosionsskydd. Detta är ett krav som funnits med i myndighetens föreskrifter ända sedan 2014. Föreskriftens syfte är att hålla risken för brand och explosion så låg som möjligt vid hantering av brandfarliga och explosiva varor, samt att främja en likvärdig skydds- och säkerhetsnivå för hanteringen i hela landet. Det ska med andra ord vara lika säkert att tanka sin bil i alla delar av landet och på alla drivmedelsstationer. Mellan åren 2015 och 2020 har riksdagen efter förslag från regeringen avsatt drygt 1 miljard för insatser som syftar till att på olika sätt stödja drivmedelsstationer och dagligvarubutiker i landsbygden. I denna summa ingår såväl nationella som statliga medel som finansieras via landsbygdsprogrammet. Regeringen fortsätter arbetet med att underlätta för bland annat de små drivmedelsstationerna. Därför har ytterligare medel tillförs landsbygdsprogrammet för åren 2021-2022. Och i den så kallade programmeningen 7 fördelas bland annat ytterligare 160 miljoner kronor till investeringsstödet för kommersiell service. Programmeningen 7 godkändes av kommissionen i april 2021. Regeringen har även avsatt 50 miljoner kronor under 2020-2022 för snabbladdning längs större vägar samt förstärkt medel till Klimatklivet, vilket även mackägare kan ta del av, för att öka tillgången till framtidens drivmedel i hela landet. Vidare har landets länsstyrelse på uppdrag av regeringen tagit fram regionala planer för infrastruktur för elfordon och förnybara drivmedel. God tillgänglighet i hela Sverige genom en pålitlig, robust och långsiktigt hållbart transportsystem behövs för att människor och näringsliv ska kunna leva och verka i alla delar av landet och för att Sverige ska kunna hålla ihop. Tack. Tack så mycket för det. Då går ordet till interpellanten Ann-Charlotte Hammar Jonsson, Moderaterna. Varsågod. Tack för det, fru talman, och tack statsrådet för svaret. Om min fråga till hur mackar som drivs av som familjeföretag eller som enskilt av småföretagare ska mäkta med att ställa om utan att ha möjlighet att ta del av de medel som krävs för att göra det investeringsbehov som behövs för miljö- och säkerhets skull. På den ena sidan finns det medel från regeringen och på den andra sidan står mackägarna utan att kunna söka dem. Jag kan konstatera att statsrådets svar inte ger svar på hur frågan ska lösas. I alla fall inte om man talar om målet är att mackägarna och mackarna ska finnas kvar och existera efter 2022 den 1 juli, när de här rörledningarna ska vara bytade och inplastade cisterner ska finnas på plats. Antingen så är meningen att regeringen kommer att låta dessa mackar falla. Ett annat alternativ är att regeringen tar ett omtag för att de ska kunna existera, för att inte servicen ska försvinna. Och med det menar jag kommunal omsorg. Det kan vara hemtjänst och det kan vara räddningstjänst. Men vi talar också om besöksnäring. Och i de norra delarna av landet så är det väldigt synligt att skotrar används just i besöksnäringen för att tanka. När man kommer till den norska sidan så vet vi alla att vi har haft en pandemi och har en pandemi som slagit till med full kraft mot besöksnäringen. Och normalt sett så
är det ju karavaner av husbilar och husvagnar som förser inlandskommuner som till exempel Vilhelmina med inkomster, så att dessa mackar tillsammans med att vara turistpunkter med fiskekort erbjuder kartor och vägbeskrivningar, friluftsliv, gör att de här orterna kan få en form av livsnivå. Och utan dem så blir det väldigt tomt. Ortsbefolkningen, de som redan bor på glesbygden, ska kunna ta sig till och från jobbet. Och där finns det stora avstånd. Jag har läst statsrådets svar till Sydsvenskan om att det är enormt viktigt att det finns ett rimligt avstånd till en mack. Och där lyfts 20 minuter som olyckligt för att kunna ta sig till närmaste försäljningsställe. Och det är ju klart inte optimalt att kunna ta sig den sträckan på de minuterna, för det blir över 2 mil. Men verkligheten ser betydligt annorlunda ut och det är markanta skillnader. Vi kan ju tala om avstånd upp till en timme för att köra ut med hemtjänst och då inte kunna tanka. För 2 år sedan, efter ett möte i riksdagen angående glesbygd och vikten av servicepunkter på landsbygden, så bestämde jag mig att följa den här unga tjejen som har tagit över ett familjeföretag uppe i Pajala i Kirkkojärvi. Och för henne var det inte möjligt att över familjeföretaget, för att antingen ska du sanera efter macken, vilket det inte finns medel till, eller så måste du nu investera i de här pengarna som man då inte har för att kunna ställa om. Och då får man ställa in. Statsrådet, det är mycket väg och det är mycket skog som ska passeras när man åker i den norra delen av världen i Sverige. Mackar och lanthandlar, de är en jätteviktig servicepunkt. Det är både drivmedel och det andra viktiga elementära vardagsbestyr för lokalbefolkningen. Landsbygdsministern räknade upp ett antal medel. 1 miljard för statliga medel, pengar som lagts i landsbygdsprogram mellan 15 och 20. EU-medel för 160 miljoner. 50 miljoner kronor 2020 till 2022 för snabbladdning. Men faktum kvarstår. Att skriva och säga att det kan även mackägare ta del av, det blir en ren pappersprodukt. Dessutom kommer det ett brev, som brev på posten, att de här markägarna inte har råd att ställa om. Och då istället måste någon annan ta över kostnaden som blir om de går i konkurs och inte kan finnas längre. Det framkommer av den informationsspridning som pågår i vårt land. Så, fru talman och statsrådet, kommer ni att ta ett omtag under återstående tid för att markägarna ska kunna finnas kvar efter den 1 juli? Tack så mycket. Tack. Tack för det. Statsrådet Jenny Nilsson, varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack Ann-Charlotte Hammar Johansson för frågan. Jag delar interpellantens syn på att både mackar och dagligvaruhandel på landsbygd är jätteviktigt. Det är en grundförutsättning för att man ska kunna bo, verka och driva företag i hela vårt land. Därför så har regeringen systematiskt och långsiktigt jobbat med att säkerställa att det finns stöd till både dagligvaruhandeln och till mackägarna att kunna söka både för drift och för investeringar. Och det är ganska så betydande belopp som vi har avsatt för detta. Vi kan också konstatera att tittar man till exempel på lanthandlarna så har det sannolikt inneburit att det stopp som vi nu ser på att de minskar i antal faktiskt har kunnat komma till stånd. Vi ser till och med lite nyetablering, vilket är första gången på väldigt, väldigt länge sedan som det hände. Och det här ska man inte underskatta betydelsen av. Jag skulle vilja påstå att macken eller dagligvaruhandeln är dagens nya kyrkan mitt i byn. Det är det som många gånger gör en samlinghus till mer än bara en samlinghus. Det blir en knutpunkt som kan leverera service. Inte bara i form av en liten mjölk eller en liten bensin, utan också att man faktiskt ofta är knutpunkten som innebär att man kan ha annan service som apoteksutlämning, posten, systembolaget och vad det nu är för någonting. Så det här är jätteviktigt och väldigt angeläget. När det gäller frågan om just mackarna kopplat till det krav som nu finns på en föreskrift att man ska säkerställa att ledningar under jord håller standard för att inte det ska finnas risk för explosion eller brand, så är det en svår utmaning, framförallt för enskilda mackägare. Där jag är helt överens med Ann-Charlotte Johansson, Hammar Johansson. Men jag måste konstatera att frågan är i någon mening tvådelad. För när det gäller
Dels handlar det om att vad man gör på ett bra sätt för att möta mackägarnas behov av att kunna investera. Den andra delen handlar givetvis om hur man säkerställer att det finns tillgång till att kunna tanka sin bil oavsett drivmedel på rimligt avstånd i hela landet. Det är inte nödvändigtvis samma sak. När det gäller den senare delen så kan jag konstatera att vi faktiskt även där ser att antalet små mackar, om man tar bort de som ligger inom ramen för de stora bolagen, faktiskt också de ökar i nuläget. Det låter inte riktigt så i debatten, men det är vad statistiken säger. Det är dock i första hand mobila enheter som är obemannade, men som givetvis tillhandahåller drivmedel som är väldigt viktiga för alla de områden som Ann-Charlotte Hammar Johansson räknade upp. Det handlar ju om att säkra att det finns en infrastruktur som gör att man kan leva och bo i hela landet, och det kan uppnås med den delen. När det gäller den delen som kopplat till mackägarna och mackägarnas behov och utmaningar kopplat till MSB:s föreskrifter, så finns det investeringsstöd att söka. De är ganska så generösa. Man får 80-90% tror jag, beroende på vilket system som man söker eller man kan få. Och jag kan också konstatera att utav den miljard som har funnits i de här systemen så har drivmedelssektorn plockat ut en väldigt liten andel av det. Och Länsstyrelsen rapporterar också att det finns inget stort söktryck från drivmedelssidan så här långt på den här biten. Och det kan säkert ha att göra med att man möjligen inte då har förutsättningar att kunna hantera det som ändå blir den lilla delen som blir över. Och jag är beredd att diskutera konkreta förslag på hur man ska uppnå det. Men jag har inte hört något sånt så här långt i debatten ifrån oppositionen. Tack. Ann-Charlotte Hammar Johnsson, Moderaterna, varsågod. Tack för det, fru talman, och tack statsrådet för inlägget. Ja, det finns stora belopp, men det är ju också så att när markägarna ska söka så har de ju inte medlen innan. Alltså de sitter är väldigt små och har inte de musklerna för att kunna söka de här pengarna och ligga ute med dem. Och det blir svårt att bli dagens nya kyrka mitt i byn utan att kunna ställa om. Jag ska ta ett exempel från norra delen av landet där en markägare i Harad skulle ligga ute med 2,1 miljoner kronor till dess att han kunde söka för tillbaka pengarna. Den här markägaren och andra, de behöver ju så kallat brygglån, det vill säga att man behöver låna pengar under kortsiktig kredit för att kunna ha beloppen för att få lagt sina rör, fått plastat sina cisterner och göra om macken så att den är i de grundläggande skick som nu MSB har begärt för säkerhet och skydd. Men det gick alltså inte då att hitta någon som ville lägga ut medlen trots att regeringen då har alla de här pengarna som man talar om finns att söka för alla de här mackägarna. Det gick inte. Ett tiotal nej av de som skulle lämna pengar, banker. Och hur slutade då där i Harads? Jo, kommunalrådet fick traska in på banken och övertala dem att få kortfristiga lån för att få medel till för det här landsbygdsprogrammet. Och detta är ju verkligen en extraordinär handling och en handling i kris om en kommunalråd måste traska in på banken. Och jag tänker mig att det inte är den utveckling vi vill ha. Så det var precis på fallrepet att det löste sig. Den här markägaren hade alltså checkat ut nu i juni om det inte hade varit möjligt. Och det som händer i den här, på den här orten eller platsen då, det är ju det att där har man alltså 6 mil för hemtjänsten att köra utan den macken. Och det är just de här tankarna som gör att den levande landsbygden med bo, leva och verka inte kommer att fungera om de försvinner. Och jag tycker inte det är konstigt, och jag tror att det är precis det jag har sagt och som också statsrådet säger, att om inte det finns några sökande så kan det ju bero på att man inte har möjlighet att söka, för man har inte möjlighet att göra det som förväntas av en. Fru talman, det är ju inte så att markägarna täljer guld med kniv i dessa verksamheter. Det vet vi, och det vet ju landsbygdsministern också med tanke på att hennes egen bakgrund med inlandskommun i Halland, även om inlandskommuner i södra Sverige skiljer sig från dem i avstånd som är i norra delarna. Det blir liksom orimligt och tydligt att det finns ett problematik. Och även i den delen av landet där jag kommer ifrån i Skåne då, så är det ju så att människor ska kunna ta sig, och det är stora
landsbygdsdelar som ligger utanför platserna och orterna. Och man arbetar skift om man tar sig till sjukvården där man arbetar och ska kunna pendla och måste då kunna få drivmedel till sin bil på rimligt avstånd. I Sydsvenskan så skriver Sofia Magnus Westin, och de är från Dösjebo, det är Kävlinge kommun, att det är så att man inte klarar sig utan verksamheter där macken ger det ena när man handlar och där handeln leder till det andra. Så att om det är så att man saknar en av de här delarna så är det väldigt svårt att klara sig överhuvudtaget. Och det har ju statsrådet också tagit upp vilken vikt det är att det finns statliga delar i det här som post och apotek med mera. Och jag tror att det blir väldigt problematiskt om vi får stängt delar av servicepunkter i landet framåt om ett år. Och jag får väl återkomma till hur jag ser lösningen i mitt nästa inlägg. Tack för talman. Tack så mycket, statsrådet Jenny Nilsson. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och tack, Ann-Charlotte Hammar Jonsson. Jag tror att det finns flera skäl till varför söktrycket är lågt i och för sig. Jag tror att det absolut handlar om att man inte ser att man kan ta del av de här pengarna på ett klokt eller på ett bra sätt. Ett givet att även en 10 eller 20% egenfinansiering kan vara pengar som inte finns. Men två, kanske det viktigaste kopplat till den, som i alla fall jag möter när jag reser runt i landet på den tiden man kunde göra det och mötte mycket mackägare och dagligvaruhandlare som var intresserade av att få investeringsstöd för att göra investeringar i sin verksamhet, men mötte precis den problematiken som Ann-Charlotte Hammar Jonsson gav uttryck för, att man kunde inte ligga ute med pengarna. Om man gick till banken och ville ha ett kortfristigt lån och fick ett nej. Här tycker jag faktiskt att vi politiskt gemensamt ska vara tydliga med att det är oacceptabelt att bankerna inte tar sitt samhällsansvar på ett bättre sätt och också ska vara beredda att ge kortsiktiga lån för säkra pengar där man har ett positivt besked om att man kommer att få pengar sen för att bidra till att tillväxten på landsbygd faktiskt kan fortgå. Det borde ligga i allas intresse, också bankernas. Men med det sagt, så givetvis att jag har noterat den här problematiken, så är det en fråga som jag har lyft in i diskussionen med den nya programperioden. Det är i dagsläget i delar av de här lånen, de som kommer via EU-paketet eller EU-portföljen, inte möjligt att ge förskottsutbetalningar. Det tittar vi på om det är så att när vi nu håller på att skissa på strategisk plan för alltså hur vi ska implementera och använda pengarna som kommer i den nya programperioden på bästa sätt. Om det kan vara möjligt att hitta ett system för det, givet att den nya kappen är tänkt att vara enklare och flexiblare. Nu är inte det färdigförhandlad, vi får se vad resultatet blir om det finns öppningar. Men i de initiala lägena, det som låg på bordet när rådet hade förhandlat sin position, så bedömde vi att det kanske fanns en möjlighet. Jag tror det skulle betyda mycket om man kunde hitta en sån praktisk åtgärd för att se till att pengar som faktiskt finns går till det som vi vill att det ska gå till och till människor som tänker investera i att hålla igång vår landsbygd på ett positivt sätt. Sen tror jag också att det ibland handlar om att man kanske inte är medveten om vilka stöd som finns och framförallt att man kanske inte är medveten om att det finns en kombination av stöd som ska söka. Jag noterade att Ann-Charlotte Hammar Jonsson fnös lite grann åt Klimatklivet. Jag tycker inte att hon ska göra det. Det är ytterligare ett finansiellt verktyg som faktiskt skulle kunna bidra och också toppa upp i de här sammanhangen. Grundkravet för att kunna få medel ifrån Klimatklivet är att man gör en investering som bidrar till att man ökar klimatnyttan på landsbygden. Och skulle man göra en investering i det här sammanhanget, givet att man då hanterar de föreskrifter som finns, som innebär att man exempelvis erbjöd mer hållbara bränslen, så är det en fullt möjlig finansieringskälla utöver de finansieringskällor som vi redan har nämnt. Och jag tycker inte att vi ska förakta någon finansieringskälla i det här läget. Sen kan jag också konstatera att den
Dock så tycker jag att man ska vara försiktig så att vi inte får en debatt som handlar om att man inte skulle behöva ha samma säkerhetskrav på landsbygd som man har i stad. Ibland i den här debatten så andas det lite grann, och det tycker jag skulle vara djupt, inte den här debatten som jag har med Ann-Charlotte Hammar Jonsson ska jag säga, men i debatten som är medialt, det skulle jag tycka var djupt olyckligt. Däremot så är det så att man kan söka uppskov hos NSB för att få längre tid på sig att göra detta. Och det är också en information som jag tror vi behöver hjälpas åt att få ut. Tack för det. Ann-Charlotte Hammar Jonsson, varsågod, slutreplik. Tack, fru talman, och tack för svaret. Bankerna tar inte sitt ansvar för att säkra pengarna. Nej, och det är ett år kvar till det här ska vara på plats med att man ska ha ställt om. Och om då det är så att medlen inte finns och man ser möjlighet att i den nya kappen då leverera nya lösningar, så är väl ändå den viktiga frågan att regeringen kan se till så att pengar kan betalas ut till de här mackägarna så att de kan komma i kapp och att de kan fortsätta sin viktiga verksamhet så att hela landet kan leva. Sa statsrådet att jag fnyser åt klimatklivet. Nej, det gör jag inte. Jag fnyser inte åt någonting. Jag konstaterar att det finns en hel del mängd medel att söka och att de som behöver dem inte kan ta sig an dem eftersom de inte kan ligga ute med pengarna. Och det är det som är den stora klurigheten i det här. Och det kvittar ju då om man kan få 85 eller 90% av medel. Och till och med så skulle ju statsrådet kunna dela ut 100% som man inte kan använda om det inte fungerar. Det är ju den krassa verkligheten. Sen angående MSBs krav och vilka krav man ska ha i stad eller land, så spelar det för mig en stor roll att vi har en grundläggande säkerhet. För det finns ju också en annan del av det här myntet som vi inte har talat om. Så de som inte har tillgång till drivmedel, vad gör de när de får jättelånga avstånd om de här mackarna försvinner? Då kanske det blir egen lagring hemma och då har man ett nytt problem i det här landet för att folk ska kunna ta sig och själv kunna inte köra 6 mil som vi sa från hemtjänst, eller det kan ju gälla jobb och andra också färder som man måste ta med bil på annat sätt. Så att mitt råd är ju till regeringen att återkomma med ett förslag som gör att de här mackägarna kan få hjälp att ställa om för att vi ska fortsätta utveckla att bo, leva och verka på landsbygden i Sverige. Tack för Tom. Tack så mycket för det. Jag stöter åt Jenny Nilsson. Slutreplik, varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag tror att det finns en stor samsyn kring att vi ska använda alla verktyg som finns på ett så konstruktivt sätt som det är möjligt för att hjälpa de mackägare som nu befinner sig i en ganska så tuff situation. Samtidigt så måste jag i det här sammanhanget ändå konstatera att det här är ett resultat av en lag som togs 2011, alltså utav Ann-Charlotte Hammar Jonssons regering. En föreskrift som också togs utav Ann-Charlotte Hammar Jonssons regering 2014. Jag tycker att det var bra beslut, så att det är inte den kritiken jag gör. Men det är alldeles uppenbart så att här finns en i grunden samstämmighet om att det här är frågor som är rimliga och krav som är rimliga att ställa. Sen har man gett väldigt lång tid för att man ska kunna ställa om, och det tycker jag också är bra. Och man har avsatt pengar. Trots det så ser vi nu problem, och då ska man givetvis inte negligera dem eller blunda för dem. Vi har tittat på och säkerställt att vi har så mycket pengar i systemen som efterfrågas. Jag tror att vi behöver jobba gemensamt med att få ut information om att de här medel finns. Jag tror också att vi behöver kanske upplysa våra regionpolitiker lite grann om att de faktiskt sitter på pengar. De sitter också på investeringslån som skulle kunna vara ett sätt att hantera att bankerna inte lånar ut kortfristiga lån. De är inte tänkta för det, men som en nödlösning möjligen skulle man kunna hantera det på vissa sätt. Jag tror också att man behöver informera om att man faktiskt kan få uppskov om det är så att man har hamnat i trångmål i den här situationen. Så sammantaget så har man försökt ställa väldigt mycket verktyg till förfogande, och jag är fortsatt öppen för en konstruktiv dialog om andra lösningar än de som vi har hittat i verktygslådan så här långt. Eller om det är så att man ser att det finns sätt att skruva i dem som vi inte har sett, givet de förutsättningar som finns i och med att det är ett regelverk som vi har att hantera från EU. Tack.
Och därmed var debatten med anledning av interpellation 737 av Ann-Charlotte Hammar Jonsson, Moderaterna, angående bensinmackarnas överlevnad i landet avslutad.